kan inte, eller hur? Vadå han kan inte? Han kanske kan sen, eller... Jag vet att han kan. Innerst inne så vet jag att han kan prata. Mm. Och jag måste i alla fall få försöka, eller hur? Agnes. Vad vill du? Det är inte jag som vill, det är fötterna som... Jag tänker så här, att de här fötterna, de mindes ju vägen hit. Om jag nu har fått del av John, så har liksom det minnet överförts. Alltså att minnet har överförts i mig. Jag säljer någonting fint. Jag säljer en tjänst. Jag säljer en tjänst som ger en ett alternativ. Ett alternativ till den hårda väg som ni nu nämner. Jag erbjuder er en annan väg. Vem är du? Jag är doktor. Är det du som är medicinmannen? Hon är med barn. Hon har haft blödningar och behöver bli undersökt. Men det är två streck. Ja. Jag måste verkligen sticka iväg till jobbet, men jag fixar så jag kan komma hem igen sen, okej? Okay. Bara några grejer som jag måste fixa. Okej. Okay. Kommer jag sen igen.